شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም አና ሐቆም ሰላሐዲን ምስሐውና ሲም ካብሲ አርጂ ስቱዲዮ ድበለጸ ቃል ድበለጸ ማዓት ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጽና አለና Hejsan Guds församling, det här är er broder Saladin med broder Sem från CRG Studio med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. إذا قال نكون كوينا نسود. Det här dagliga ordet sänder vi varje morgon. مخنيات النفس وكف معلتنا نع عند تأبك قال أوشتنا خلونا له. Och det är för att vi behöver alltid bära ord som gör att vår dag kan se vackert ut. سلازي لو من معلتنا ده تأبقنا هيود قال كنكافلينا. Och idag ska vi ta del av ord som gör vår dag vacker. أما معلت فلينا دمت حسكم وزلهم قالي. Det som gör er dag bli unik med det är det ord som ni bär inom er. سلازي لو من كافلو قال حريات دبلي. Och dagens ord det är utvalda. يقرمكم نحنا بإግዚአብሔር لتحرنا حزبينا. Vi är ett folk som är utvalda från Gud. اسكي حسابو أبو أمركم أنا حرية زبل عينت مايند ستة لكم كم عينت يود كتنور لكم تحسبوا. Så tänk er för en stund bara, om ni tänker er att ni är utvalda, vilken sorts liv hade ni levt då? بحج نخد حرية لعلن تحت انتبلو سوا ديكونكم سي أريد أنا حرية زبل أمرو تدع لكم كوين. Och inte där ni tänker er att jag kommer bli utvald framöver. Nej. Om ni tänker redan jag är utvald, vad hade ni haft för liv? كمزا عينت أتحساسبا أب كلنا هيوتكم قدنا تمرات النت أباهم كرئي جمر تدلاينت أباهم كرئي جمر ببزوحات كدلي تجمر. Och när ni börjar tänka på det här sättet att ni är utvalda så börjar det göra någonting i era liv där ni blir behövda och folk börjar leta efter er. أبلوس نقدر تراحك تمارا ستجمر. Och ni börjar leva i det högsta och bästa livet endast. مخنياتو سلقزا رؤسكم زلوكم رديت حريات بلوسات محانكم سلقونا. Och det är för att då börjar ni få en förståelse där ni är utvalda. እግዚአብሔር አምላክ حرياتكم اندحر لكم دحر አምላክ ግን ቀጽልكم ንስኩም حريات محانكم امنوا. Så om Gud har sagt till er ni är utvalda, därefter börjar tro ni själva att ni är utvalda. ብዙሕ ጊዜ ንሕና ንጋጌ አምላክ መስበለና ድሕሪ አምላክ ግን ሰባት ክብሉና ኢና ንጽብቅ ቅድሚ ሰባት ግን ንሕና ክንብላ ኣለና. Och många gånger där vi gör misstag är när Gud har sagt till oss vad vi är, där vi väntar istället för att se vad vi är, vi väntar att människor ska berätta för oss vad vi är. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 2 ጥቅስ 9 I första Petrusbrevet kapitel 2 vers 9. ንስኻትኩም ግና ደግነት እቲ ካብ ጸልማት ናብ ተዘገርም ብርሃን ዝጸውዐኩም ምእንቲ ክትነግሩ ሕሩይ ወለዶ ናይ መንግስት ክህነት ቅዱስ ህዝቢ ጥሪት አምላክ ዝኾነ ህዝቢ ይኹን. Och det står så här: men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk för att förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. ريخم أحوات نناي እግዚአብሔር ደግነት نناي እግዚአብሔር ጽባቐ نناي እግዚአብሔር ምሕረት نناي እግዚአብሔር ሰናይነት ንዕኡ ንኽነግር ሕርያት ወለዶና نحن. Och vi är ett folk som är kallade för att leva det bästa och det vackra och det underbara för att manifestera från Guds härlighet. Vi är utvalt släkte för det. ስለዚህ ንዝበለጸ ናይ እግዚአብሔር ሐሳብ ንኽትገልጹ ኢኹም ተሓሪኹም. Så ni är utvalda för att manifestera fram det bästa Guds tankar i era liv. ንዝበለጸ ኣብ ልቢ አምላክ ዘሎ ህይወት ንዕኡ ንኽትገልጹ ኢኹም ተሓሪኹም. Ni är utvalda för att visa fram Guds egna hjärta. እስከ ንገዛ ርእስኹም ኣነ ኸመይ ኢልኩም እምሩ. Börja se till er själva att ni är så. መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ማቴዎስ 22 Om vi går till Matteus evangeliet kapitel 22 ጥቕሲ 14 vers 14. ጽዋዓት ብዙሓት እዮም ሕሩያት ግን ሒደት እዮም ይብል. Det står många är kallade men få är utvalda. ሪኢኹም ካብ ምጽዋዕ ሓሊፍናስ ኣብ ምሕራይ በፂሕና ኢና. Så från att vara kallade vi har gått till nästa steg, det är att vara utvalda. እግዚአብሔር አምላክ ንኹሉ ፍጥረት ንኽብሪ ጸዊዕዎ እዩ. Gud har kallat alla människor till sin härlighet. እቶም ኣሜን ኢሎም ነቲ ኢንቪቴሽን እንድተቐበሉ ግን ኣብቲ ናይ ሕሩይ ህይወት በፂሖም እዮም. Men alla de som tog emot den och sa amen till det är i det utvalda livet. ስለዚ እመኑ ንስኹም ኣዝኹም ሕሩያት ምዃንኩም. Och lita på att ni är väldigt utvalda. ምሩጻት ምዃንኩም. Ni är utvalda. ዝበለጹ ሰባት ምዃንኩም. Ni är folk som har fått det bästa. እንተ ደኣ ከምኡ ምዃንኩም ክትኣምኑ ጀሚርኩም. Och när ni börjar tro på det, ንእምሮኹም በዚ ትኽክለኛ ሓሳብ እንድሕር ኣሰልጢንኩሞ om ni börjar förnya er sinne med den här sanningen, ኣብ ኩሉ ዝበለጸን ዝዓበየን ነገር ክትሕረዩ ክጅምሩ ኢኹም. då kommer ni börja bli utvalda i det högsta, i det bästa. ሕሩይ ምዃንካ ከይኣመንካ ኣይትሕረን ኢኻ ብዙሕ ነገር. Om du inte litar på att du är utvald så kommer du inte kunna bli utvald i andra områden heller. ስለዚ ኣነ ሕሪቴ ኣነ ሕሩይ ኢልካ ንርእስኻ እንተተቐቢልከ ብዙሓት ድማ ንብሉጽ ነገር ንዓኻ ክምርጹኻን ክሓሪኻን ክጅምሩ እዮም. Så när du börjar acceptera och börjar inse att du är utvald och börjar tänka på det så kommer du få se andra väljer ut dig, utvälja dig för bra platser.
نسخم حرياتكم نسخم بلوساتن كبراتنيكم Ni är utvalda och ni är värdefulla och segrare. أملاهم سوا إن شاء الله Gud är med er, Guds frid.